160 år sedan den första gatlyktan tändes i Göteborg. Och det var då som Göteborg Energi grundades. Nu växer Göteborg så vi knakar. Vi bygger nya bostäder, vi bygger ny infrastruktur, det blir nya arbetsplatser och det flyttar in en massa nya människor. Vi bor i det kalla Norden och det innebär att vi behöver energi. Den energin behöver vara hållbar och den behöver användas på ett smart sätt. Som göteborgarnas energibolag har vi den viktiga uppgiften att förändra stadens energiproduktion och energianvändning på bästa sätt. Ja, det finns ingen quick fix, så vi måste använda alla bra lösningar som finns. I transportsektorn måste vi ersätta all bensin och diesel. Många kommer välja en elbil och därför bygger vi hundratals laddplatser runt om Göteborg. Dessutom producerar vi biogas till tusentals andra fordon. Ännu fler lösningar kommer att krävas och vissa kanske vi inte ens har kommit på än. Som Göteborgarnas energibolag så jobbar vi med alla aspekter av hållbarhet. Och därför satsar vi också på praktikplatser för nyanlända ingenjörer och vi är med i fantastiska initiativ som Angeredsutmaningen och Mathivation. Och på så sätt så säkrar vi vår framtid och bidrar till jämlikheten i Göteborg. En satsning som Göteborg Energi lägger mycket resurser på är ju eltjänster till transportsektorn. Och vi finns ju i en stad som tillverkar bilar. Vi kommer att lägga oerhört mycket resurser på elladdning. Vi gör det redan i form av snabbladdare runt om i stan. Men de närmaste åren så kommer vi att bygga ut det här i väldigt hög takt. Vi på Göteborg Energi jobbar ju mycket med att tillhandahålla en testarena för de aktörer som nu arbetar hårt med att elektrifiera hela transportsektorn. Vi står inför stora utmaningar i Göteborg med all den inflyttning som är, den tillväxten som finns. Och då gäller det att tänka på rätt sätt. Ingen kommer att klara den här stadsutvecklingen ensam. Åsby Living Lab är unikt. Ett är att studenterna bor här permanent och vi forskar fram framtidens boendelösningar tillsammans med dem. Vi har 2000 sensorer som mäter hur de lever i huset. Målsättningen är ju att vi tillsammans då ska kunna hitta de här framtida lösningarna för boendet. Det vistas över 150 000 göteborgare i våra lokaler varje dag. Det är ju framförallt är det ju elever och lärare, så det är en väldigt viktig samhällsfunktion som ska fungera. Så det här med leveranssäkerhet är ju enormt viktigt varje dag. Vårt samarbete med Göteborg Energi och deras serviceorganisation fungerar jättebra. Jag tror att vi glömmer av hur unikt det är att ha ett sånt bra fjärrvärmesystem som vi har här, både i Sverige och i Göteborg. Vi märker man ju när vi kommer ut i Europa att det är någonting som andra tittar på. Göteborgarna är faktiskt med och bidrar till sitt eget fjärrvärmesystem. Man kan se dem som medskapare i systemet genom att de sopor som inte går att sopsortera förbränns och värmen från den förbränningen används i fjärrvärmesystemet. När man funderar på vad fjärrvärmen har betytt för Göteborg som stad så kan speciellt äldre göteborgare vittna om att luften blev renare när fjärrvärmen ersatte eldning av kol och olja. Här under marken är det en helt egen värld. Nästan som ett blodomlopp löper fibernätet under oss. Stadsnätet är ju livsviktigt för Göteborg. Jag tycker det är en demokratisk fråga att alla har möjlighet att kommunicera via ett säkert och tryggt digitalt nät. Om vi ska dra nytta av digitaliseringens möjligheter och göra ett effektivt samhälle så kommer ju både vi själva och alla prylar att vara uppkopplade. Det gäller inte bara viktiga samhällsfunktioner som räddningstjänst, skola och vård. Utan det kommer också handla om bilar, gatskyltar och papperskorgar. Vår stadsfiber det är ett neutralt nät eftersom det drivs i offentlig regi. Det kommer vara avgörande, helt avgörande, att vi har en säker och avbrottsfri kommunikation. Att digitalisera samhället ger oss ju möjlighet till nya smarta sätt att kommunicera på. Därför är det ju viktigt att vi på Göteborg Energi skapar digitala tjänster som underlättar för våra kunder att göra hållbara val.
självklart så ska ju våra kunder alltid kunna nå oss. Det spelar ju ingen roll om du vill nå vår tekniska kundsupport klockan 03 på natten eller på helgen. Vi finns där. Det bästa sättet att samarbeta det är att hitta liksom, okay, vad har vi för gemensamma mål i staden. Och det finns flera kontaktytor när det gäller Göteborg Energi och framtiden koncernen och övergripande nivå. Det är ett politiskt tryck via vår affärsplan att vi ska jobba med energieffektiva lösningar i vår nyproduktion. Att då sätta sig ner kring den frågan och se vad Göteborg Energi för målsättning, så dockar det ju an klockrent. Vad vi har gjort är ju att ha byggt 400 kvadratmeter solceller uppe på, här på södersidan på den gamla stationsbyggnaden. Alltså först identifierade vi behovet här och systemet, och sen så låg det ju på våran lott att hitta en leverantör som var trovärdig i sammanhanget. Så att vi ville ju ha någon som var engagerad och framförallt var kvar i marknaden efter att vi hade satt upp grejerna här. Driften fungerar och energin levereras. 140 000 kilowattimmar hittills. Koldioxidbesparing på 80 ton. Ska man vara helt ärlig så är det ingen större affärsnytta idag. Men den kommer och då är vi beredda. Vi på Göteborg Energi jobbar varje dag för att nå våra mål. Men för att lyckas bygga ett Göteborg som kan utvecklas och hålla för nästa generation, det kan vi inte göra ensamma. Det kan vi bara göra tillsammans.